Hej på er allihopa där ute och varmt välkomna ska ni vara till Bingolotto Express. Vi ska inte börja riktigt än, men vi vill liksom säga hej och så att ni ser att vi är på gång. Vi ska spela 3 bingospel. Vi har extra vinster och extra vinster som ska delas ut. Och har ni inte köpt lott så tycker jag att ni ska ta och göra det nu så här. Lite i lugn och ro. Och det gör ni på spel den här köpknappen som är här i nederkant. Det ni måste ha för att kunna köpa en lott, det är ett spelkonto. Och det löser ni också lätt som en plätt. Och gör ni det nu så gör ni det lugn och ro. Men det viktigaste för mig, det är ju faktiskt att vi kan chatta tillsammans. Och om ni är nytillkomna spelare så är det så att det finns 2 stycken pratbubblor uppe i högra hörnet här. Och klickar ni på dem, då kommer chatten upp. Och då kan vi köta lite grann under programmet. Jag vill veta var ni befinner er. Har ni haft en bra dag exempelvis? Jag har haft en strålande dag. Det var alltså 13 plusgrader när jag åkte till jobbet här i eftermiddag. Och då kände jag att yes, nu är vi på väg mot härliga tider. Vi har Visby, vi har Allingsås, Åbro, vi har Timrå. Ja, ni är ju överallt, det är ju helt underbart. Och jag befinner mig just nu i Göteborg. Men annars så bor jag faktiskt i Mölndal. Det är inte så långt däremellan. Hörrni, se till att köpa era lotter och var redo så ses vi om bara en liten stund. Och det ni ska veta, det är att lotterna kommer fram automatiskt när spelet börjar. Så ni behöver inte hålla på och leta efter dem. Och vill ni veta hur många lotter ni har så ser ni bara under köp lottknappen. Där står antal lotter som ni har. Och sen är det en sista sak. Det är bara kontantvinster när det kommer till bingospelen. Vilket betyder att vinner du idag så direkt efter det här programmet är klart. Då kommer pengarna in på ditt konto. Lätt som en plätt, så är det. Hörrni, ha det jättebra och så ser ni till att köpa era lotter. Och så ses vi om bara en liten stund. Hej så länge.